Som jag sa innan så bygger det här en del av CTC-arbetet. Och nu låter det kanske på den här konferensen som att vi bara arbetar med CTC i Malmö, men så ser det ju inte ut. Vi gör ju flera andra saker också. Och därför tänker jag backa lite och sätta det i sin kontext. Vi har en trygghets- och säkerhetspolicy i Malmö stad. Där det skrivs, för den omfattar alla verksamheter och alla tjänstepersoner. Och där står att fokus ska vara på främjande och förebyggande insatser. Och sen ska vi såklart hantera annat akut som sker. Men fokus på främjande och förebyggande och med stöd i forskning. Och sen ska den ha utgångspunkt i de olika preventionsnivåerna. Så det handlar alltså om att vi ska göra och säkerställa kvaliteten i alla preventionsnivåer. Nu vet jag inte hur bekant den är med preventionstriangeln. Men man brukar ju ibland i den sociala preventionen prata om att det finns olika nivåer att arbeta med. Och den ena nivån handlar om universell prevention. Det är det vi gör för alla i ett område, eller alla, inte direkt för alla, men vi gör breda insatser som riktar sig utan att man tittar på den specifika risken för en individ. Man tittar, jag vet, de av er som var på mina kollegors presentation igår, Mats och Ulf, där man tittar på risk- och skyddsfaktorerna i ett område och så gör man insatser efter det. Då tittar man på ett områdes risker, till exempel. Sen har vi den selekterade prevention. Det är ju för de individer som har en förhöjd risk att kanske utveckla problembeteende eller normbrytande beteende, eller hur vi väljer att säga det. Och så har vi insatser för dem. Och sen har vi ju insatser på indikerad prevention, kallar vi det. Och det handlar ju om individer som redan har kanske ungdomar som har redan missbruk, kriminalitet, och hur vi försöker förhindra att det sker mer av detta. Precis när jag har pratat här så kommer ju GVI, och det är ju ett exempel på en röd verksamhet där uppe i toppen, där man direkt, men ändå fortfarande förebyggande arbete mot att mer kriminalitet ska uppstå, men med individer som redan är kriminella. Så det är lite det här, vad är förebyggande arbete? Med CTC så arbetar vi innan problemen ens har uppstått. Så då ska vi ner igen i botten. Och CTC har ett främjande spår och ett förebyggande spår. Och det är det vi nu försöker stärka upp, den universella preventionen och det främjande arbetet i Malmö. Man kan ju jobba hur mycket som helst i toppen och hur bra som helst i toppen, men det räcker ju inte så länge tillflödet är nerifrån och det blir fler och fler. Hur bra metoder den finns där uppe i toppen så behöver man göra någonting. Vi har fått på en konferens där de tog en liknelse om en båt. Man kan ju ösa vatten ur båten. Och man kan titta på hur bra metoder som helst för öskar, och man kan forska på det, man kan få större, och man kan hitta pumpar och allt sånt här. Men det hjälper ändå inte om vi inte sätter i proppen så att vattnet far in i båten. Så vi kan inte bara rädda och rädda och rädda hela tiden om vi inte stoppar tillflödet. Och tanken med CTC är ju att stoppa tillflödet till kriminalitet, droger, våld, tidiga skolmisslyckande, sexuellt riskbeteende och depression och ångest. Och CTC gör man i två spår. Det som var på föreläsningen igår handlade, ja, dels var det ju professor Håken som pratade, men sen pratade ju också då mina kollegor från Malmö stad om det förebyggande spåret, alltså där man tittar på risker och sen sätter in effektiva insatser. Och det jag ska berätta nu om är det främjande spåret. För i CTC-arbetet så behöver alla vara med, pratar ju professor Håkens om. Och det är just att alla, hela samhället, behöver vara med i det här arbetet. Det är främjande och förebyggande. Alltså här är ju så mycket ord i det här. Jag tänkte faktiskt säga någonting om främjande också. Vad är skillnaden på främjande och förebyggande? Det finns en bra definition eller en bra bild på det som Skolverket bland annat brukar beskriva. Att främjande arbete, det är att stärka det som är bra. Hälsofrämjande. Om vi tänker oss liknelsen med hur vi vill ha det i vår trädgård eller i våra rabatter, så rensar vi bort vissa saker. Det är förebyggande. Vi rensar bort sånt som vi inte vill ha. När vi rensar ogräs. Det är förebyggande. Vi tar bort problem i samhället som vi inte har. Då förebygger vi.
Men när vi arbetar främjande, då gödslar vi det som vi vill ha. Så det är väl en liten definition. Och nu ska vi prata om det främjande arbetet i CTC. Och det handlar om att skapa goda uppväxtvillkor. Att få barn och unga att få det så bra så att de kan fullfölja sina studier, etablera sig på arbetsmarknaden, utveckla sunda, fungerande relationer och helt enkelt må bra. Det kan vi kalla också för en positiv utveckling. Och när vi nu gör det här i CTC så är det just här alla ska med. Och det här verktyget handlar om att man i olika sammanhang, i näringslivet, i civilsamhället, bland boende, går ut och pratar om de här sakerna. Och den här presentationen är gjord till ett sånt tillfälle. Och jag tänkte ta med er på en sån presentation lite grann. Så om ni nu hade varit näringslivsitkare i ett CTC-område, boende eller kanske anställda inom kommunen och hamnat på ett sånt här möte, så hade det börjat så här. I den svartvita tiden, jag vet inte, det är inte alla som har upplevt den svartvita tiden. Jag är ju så gammal så jag har varit med då. Men tanken är att ni ska tänka tillbaka på er barndom och så ska ni tänka på en människa som var viktig för er när ni växte upp. En figur som gjorde skillnad för er, som gjorde att ni valde rätt saker. Någon som inspirerade er att liksom välja rätt i de olika valen man har när man är ung. Någon som gjorde skillnad helt enkelt. Gärna utanför familjen. Det kan vara en föreningsledare, någon i skolan, någon i trappuppgången. Har ni hittat en sån person? Tänk på det. Det nickas lite här. Spar den personen där i tankarna så drar vi lite vidare. För vad egentligen, vad påverkar och vad är utveckling? När vi pratar om barns utveckling. Flera händelser följer på varandra och vad som händer härnäst påverkas ju av det som har hänt tidigare. Det ena valet påverkar nästa val. Och det kan ses från individens perspektiv för att vi ser hur det här fungerar. Och hur man väljer beror på inre och yttre förutsättningar. De inre förutsättningarna handlar ju lite om vad som motiverar oss. Vilken kunskap vi har om vad som ska hända beroende på vad vi väljer. Våra känslor som styr våra val. Vad vi har för erfarenheter av liknande situationer. Och sen vad vi förväntar oss, vad vi tror ska hända, vad vi väljer. Och sen går det då i samspel med de yttre förväntningarna. Och i de yttre förväntningarna ligger de normer och värderingar som finns runt omkring oss. Hur vi tror att vi ska göra, hur vi bör göra och vad andra förväntar sig av oss. Och det finns ju i familjen och bland kamraterna och i skolan och i närområdet. Och det är här ute vi vuxna står som vet så väl och så bra hur vi vill att barnen ska välja. Och vad som är bra för dem. Och så har vi liksom det färdiga konceptet här med att läsa läxorna och se till så det går bra i skolan. Och så når vi ändå inte riktigt fram. För barnen har ju annat för sig. Vi når liksom inte riktigt in. Nu är det ett tag sedan vi gjorde det här, man ser hur snabbt det ändras. Så vi får väl byta ut de här bilderna, för det kan inte riktigt Facebook som upptar en ung människas liv. Men det finns så mycket färdiga lösningar som också tränger på vad som är meningsfullt och vad som är viktigt i deras liv. Så risken är att vi börjar tjata istället, för vi vill ju så väl. Och ni vet, så tjat fungerar. Det blir liksom nästan lite tvärtom, man måste göra tvärtom. Och då är ju den här frågan, hur når vi fram när vi vet så väl vad vi tycker skulle fungera? Och det är här vi nu får den här sociala utvecklingsstrategin. Vi har en strategi för detta arbetet. Och professor Hawkins förklarade och visade den igår. Och vi har valt att presentera det som ett recept. För när man gör ett recept eller när man lagar någonting så är det viktigt att man har rätt ingredienser och att man tar dem i rätt ordning. Samma sak är det här. För det här är ett recept för barns positiva utveckling. Hur vi kan nå fram. Det första som ska i grytan, det är att barn får tillfälle att delta. Tillfälle att göra skillnad. Tillfälle att få lov att vara med i ett sammanhang där man blir viktig och meningsfull. Och det är allt från, ja, professor Hawkins, han tog sitt exempel som man alltid gör med den lilla babyn som man tar upp på armen och så är det någon form av utbyte med meningar och lite ljud och så här och så får man kanske ett leende tillbaka. Att bjuda in i ett socialt positivt samspel. Man kan tänka sig en treåring som får hjälpa till att skära salladen till middagen, som får en kniv och en gurka och
man kan tänka sig kanske en tonåring som får hjälpa till i bostadsområdet med något projekt för att det ska bli en bättre boendemiljö. Men att, att få göra saker på riktigt som skapar gör skillnad i det sammanhanget man är i. Nästa handlar om att, för att ge, man ger tillfället först. Sen är nästa steg att lära ut de kunskaper och de förmågor som behövs för att det ska lyckas. Så att man inte bara får tillfälle att delta som står man där, utan vi vill ju att de ska lyckas i uppgiften också. Och sen är det sista att få bekräftelse för att man har ansträngt sig eller för att man gör det, för att man försöker. Och vad är det då vi kokar ihop i detta? Vad är det vi vill åt? Jo, men det är ju den här viktiga känslan. Och det är det som professor Hawkins har forskat på. Känslan av tillhörighet ger de här tre ingredienserna. Och när vi väl har vunnit känslan av tillhörighet, när vi har uppnått den eller när barnet känner tillhörighet till oss, så har vi möjlighet att påverka. För då är de så måna om den här relationen, så de vill inte äventyra den. För i den här relationen mår man bra. Känsla av tillhörighet kan man finna i skolan, i familjen, eller i idrottsföreningen, eller i alla sammanhang, och till en enskild person också. Så nu har vi skapat den här möjligheten att nå fram. Och då kan vi vara tydliga i de normer och förväntningar vi har på barnets beteende. Och förmedla de värderingar som är viktiga. Normer. Det är ju de oskrivna reglerna som finns i ett sammanhang, som finns där oavsett om vi är medvetna om dem eller inte. De som någonstans man lär sig. Och när man har utvecklat känslan av tillhörighet så vill man vara med i gruppen, och då tar man efter de normerna som finns i den gruppen. Det ska inte förväxlas med att vi också ska ha ett normkritiskt tänkande, för det är det handlar om också egentligen, att vara medvetna om vad vi har för normer i våra olika sammanhang där barnen finns. Och vad vi accepterar för vårt beteende och vad vi inte accepterar för beteende. I själva grundmaterialet från USA så pratar man om att normer som man kan förmedla i det här sammanhanget eller sunda värderingar, det kan vara saker som att göra sitt bästa, att ta ansvar, att inte ge upp, att hjälpa andra. Universella, mellanmänskliga tankar som vi har för att få fungerande relationer. Det här kan ju utvecklas i, som jag sa, på praktikplatsen, på förskolan och i idrottsföreningen, överallt. Och det är här alla kommer in i det här arbetet med CTC och alla kan hjälpa till. Sammanfattningsvis då, i den här strategin, professor Hawkins har visat fem fingrar vad det var man skulle göra. Så tillfälle, lära ut kunskaper och bekräfta. Och då får vi känslan av tillhörighet. Och då kan vi förmedla våra normer och våra värderingar. Och på det sättet påverka den här vägen och vad barnet väljer att göra i sina val. Då tänkte jag fråga er så här lite. För när man kommer så här långt i den här presentationen, som dock tar lite längre tid med lite mer prat och diskussioner och sånt här, är ju, var det här som den här vuxna gjorde som ni tänkte på i början? Ja, det är ju lite så det blir. Men det blir ändå en bekräftelse liksom att det, då har man ju också ett bevis på hos sig själv att det fungerar. Det finns några i vårt samhälle som är ruskigt bra på den här strategin. Och det är de kriminella. De värvar efter precis de här principerna. Man ger barn och unga människor tillfälle att få göra någonting. Om det är att man ska stjäla något, eller oftast är det väl idag att man ska leverera någonting. Man får all möjlig kunskap som man kan för att lyckas. Och sen så får man ju sin bekräftelse som också kan vara en belöning, pengar. Men också, och sen är man med och så har man gjort skillnad och så har man skapat något. Och så känner man tillhörighet med det här sammanhanget. Och så växer man in i den här kriminaliteten. Där man gör skillnad, där man är betydelsefull, där man är viktig. Så att vi måste då, om vi nu säger vi, de goda krafterna, bli ännu bättre på att göra detta om vi ska ta upp kampen. Då måste vi skruva till det här kunnandet. För egentligen är detta inget konstigt.
Det är verkligen ingen rocket science på något sätt. Men det konstiga eller det svåra i detta är att vi ska få fler att göra det. Och göra det lite bättre än vad vi gör idag. Skruva lite på vårt förhållningssätt, eller kanske mycket, så att vi får igång det här. Låt oss prata igen lite om detta. Om vi får alla i, tanken är ju att få alla i ett område att vara med i detta arbetet. Säg att vi går till näringslivet, och hur många åttondeklassar som är ute på praktik, eller alla vi har sommarpraktikanter, ung sommar så är det i Malmö, där tusentals ungdomar går ut och får praktikplats eller får sommarjobb några veckor. Tänk om en arbetsgivare eller en handledare känner till strategin och första dagen kan ha tänkt ut en 3-4 arbetsuppgifter som är hyfsat meningsfulla. Som finns där man också lär ut någonting. Där man får växa. För när vi lär oss nya saker så växer vi och mår bra i det. Man gör skillnad på den här arbetsplatsen redan första dagen. Och så får man bekräftelse. Tänk vilken tillhörighet man kan känna efter en sådana enkla grepp till arbetslivet och till yrkeslivet. Och börja fundera på det kanske. En motsvarighet att komma där, till något ställe där man nästan kanske inte ens kommer ihåg att någon ska komma. Och har man väl utvecklat de här rutinerna en gång så finns de ju. Det kan ju vara nästan samma arbete för de flesta som kommer. Varje gång man får så har vi de här uppgifterna. Sen får man såklart ta lite hänsyn till de individuella egenskaperna. Men det är en tanke liksom. Näringslivet handlar inte alltid om att servera pengar till olika projekt som ska vara. Det handlar om detta förhållningssättet. Det är samma sak. Alla idrottsledare, alla föreningsledare som redan gör ett kanonjobb. Att ta upp dialogen och diskussionen med dem, kan de skruva det ännu tydligare. Så när de står där ute på, i det här fallet, basketplanen. Det som du sa där, det är inte okej. Så säger vi inte till varandra. Att vara tydlig i sin handling. För barn gör ju inte som vi säger, barn gör som vi gör. Och vad förmedlar vi? För att man kan ju tänka sig att in i idrottsföreningen, där kommer ju barnen frivilligt. De har kanske redan utvecklat känslan av tillhörighet. Och då tar de efter de normerna och de spelreglerna som finns. Och då är det viktigt för en idrottsledare, all föreningsledare, alla vuxna i sammanhang med barn, tänka efter, vad har jag för normer och värderingar? Vad är det de lär sig när de träffar mig eller är hos mig? För tänk om de har utvecklat känslan av tillhörighet, då tar de ju åt sig av detta. Samma såklart i skola och i kultursammanhang, när vi, alla sammanhang. Och det är det här vi vill mobilisera närsamhället i att bli bättre på detta. Och ibland får vi sådana här frågor, vad kostar det med CTC? Ja, vad kostar det att göra en sån här insats? Vad kostar det att vi blir bättre i kampen mot kriminaliteten? Det kostar tid och engagemang rent personligt, för vi måste ändra vårt bemötande. Men det kostar inte så mycket i de sakerna som vi ofta frågar efter, pengar. Det är ett förhållningssätt som ska till, som vi behöver spetsa till. Så när man har kommit så här långt i den här presentationen, så tänker man så här, det är kanske dags för payback. Nu hade du en vuxen i din, när du växte upp, som gjorde det här för dig. Nu är det frågan, kan du vara den vuxna för ett barn eller för ett par barn? Det kan vara i trappuppgången, det kan vara på gården, det kan vara i skolan, det kan vara i förskolan, det kan vara grannbarn, det kan vara i föreningsliv, det kan vara i näringsliv. Det finns inte många av oss som inte träffar barn på något sätt. Vi har gjort en liten pilot av CTC i ett litet område i stan. Och då var vi till och med på PRO och pratade om detta. Och då sa de liksom sådär, nej men man vågar inte prata med dem ens. De här stora i trappuppgången. Nej men så har vi de små. De som sitter i vagnen, kan man säga hej till dem? För om 5-6 år så är de här stora. Och har man sagt hej till dem och pratat med dem sedan de var så små, så händer ju någonting. Jag själv växte upp i en trappuppgång i Malmö. Och det fanns ju snälla tanter och snälla farbröder. Såna stygga, nej stygga var de ju inte, men alltså det var de som man direkt liksom var otrevliga faktiskt. Så att visst skapar man, och jag vet inte vad jag byggde erfarenheterna på, det måste ha varit lite prat i trappuppgången. Så man byggde den här kunskapen på vilka man gillade och vilka man inte gillade. De som man blev sedd av, någon som kanske någon gång frågade, hur har du varit i skolan idag? Är du på väg hem nu? Små saker som ändå gör så stor skillnad. Så nu tänker man, och sen går man då i den här, det ska vi inte göra nu, men sen går man då i den här presentationen igenom alla stegen igen. Hur det här kan gå till, och så får de sitta i grupper, de som har mindre barn i en grupp och större barn i en grupp. Eller så gör vi dem kanske i
Ja, det kan ta sen. Då går vi igenom allt igen. Och hur lär man ut saker tittar vi på. Hur ger man bekräftelse? Det var den som kom där. Och det tänker jag att David pratade så mycket om igår också. Att det är viktigt att barnet känner sig bekräftad. Så att man verkligen tar reda på att det kände att det gjorde skillnad. Och att man är uppriktig och att det är ansträngningen, försöket som ger, som man bekräftar. Även om inte allt når hela vägen eller att det blir rätt kanske, så har de försökt. Det här är ju, får man ju då fundera på också, vad vill vi ha för regler på vår, i vårt område? Vad vill vi ha i vår trappuppgång? Och så får man diskutera runt de normer och värderingar. Vad vill jag ha när barn kommer hem till mig för regler hemma hos mig? Och är jag tydlig med det? Eller förväntar jag bara att de ska veta om vad som förväntas av dem? Och så diskuterar man helt beroende. Vad har vi för regler i våra föreningar när vi möts? Vad har vi för regler på biblioteket när vi har barn träffar där? Och hur förmedlar vi det? Hur ska de veta vad vi förväntar oss av? Vi har gjort anpassat den här för att det ska kännas som att det inte blir en sån här extra rör. För det här är ju tanken nu att det här ska in i vanlig verksamhet eller befintlig verksamhet. Så vad vi har gjort med den här presentationen är att vi har den i flera olika versioner. Så till exempel om vi går i förskolan så har vi kopplat den till LPF för att förskolans uppdrag. Där det står att förbereda barnen för delaktighet och ansvar för de rättigheter och skyldigheter som gäller i ett demokratiskt samhälle. Och så får föräldrarna eller personalen diskutera runt det. Hur gör vi det med den här tre stegen? Så det blir vettigt. Och vi har gjort ett par skoluppgifter också. Alla som arbetar i skolan ska främja elevernas förmåga och vilja till ansvar och inflytande över den sociala, kulturella och fysiska skolmiljön. Man kan ta vilket avsnitt som helst egentligen i läroplanen. Och sen tänka, hur gör vi detta? När ger vi tillfälle till detta? Vilka förmågor behöver eleverna och hur bekräftar vi? Så det blir, ja, ni vet, skolan har många uppdrag och många som vill in i skolan. Men det här är ju det de redan ska göra. Men samtidigt så får de kanske möjligheten att utveckla känslan av tillhörighet till fler elever än vad de redan har. Vi har också kopplat den till idrottsrörelsens idrottens vill, till exempel till idrottsföreningar. Och så tänker vi, kommer vi ut i ett boende eller till något där man inte har verksamheter som inte har några tydliga riktlinjer, så har vi kopplat den till barnkonventionen. För det är ju något som vi har alla som vi bör leva upp till, vad vi har för förväntningar. Så ser det ut. Och så är då tanken att vi ska lyckas få med oss folken som bor, människorna, medborgarna, alla i området för att ta upp kampen mot inte bara kriminalitet, för det här är ju också drogförebyggande och förebygger psykisk ohälsa. Det är skyddsfaktorer egentligen vi förmedlar i detta, och skyddsfaktorer motverkar riskfaktorer. Det är de här skyddsfaktorerna som vi i CTC-arbetet mäter. Och därför är det lite roligt med det här arbetet. Vi har gjort det på de här skolorna, skolan som fanns i pilotområdet. Och eftersom vi mäter med CTC-enkäten vartannat år, så kan man ju få tillbaka resultatet och se, har vi lyckats? Hur ser de här staplarna ut? Hur bra har vi lyckats med det här? Men vi kan också se att det finns områden i Malmö där barn får lite positiv, eller ingen, ligger lågt i positiv bekräftelse i hemmet. De gör det i skolan. De gör det i sitt närområde och de gör det på fritiden. Och, ja. Så vi har att jobba med. Även om vi tycker att vi gör det här bra och vi gör det redan, så kan vi skruva detta ordentligt. Och det här är nu liksom allas uppdrag, och det här det blir lite jobbigt. För jag vet ju inte, nu har ni också fått detta verktyget. Brottsförebyggande verktyg. Vi sitter och pratar om quick fix och sånt här. Vi vet ju att det inte finns. Men det här är ju något som går hyfsat snabbt och enkelt att ta med sig hem och börja göra. Professor Hawkins sa igår att man kan göra det så fort man går utanför dörren här. Ja, man får ju träffa något barn först förstås. Men så tänker jag så här. Hur många kommer gå hem och göra detta? Och det är ju här det blir svårt. Ja, men vad bra. Vad glad jag blev. Men det är ju här det blir svårt. Hur får vi människor att göra detta? Så det är så enkelt egentligen. Men det är ju ändå så svårt att ändra våra beteenden. Och det är ju här vi får lägga kraften. Att tjata och tjata och få fler och fler. Och vi tänker ju någonstans i en
handlingsplan för CTC som man gör, som ska vara en 10-årig handlingsplan, att de föreningar som vill vara med exempelvis CTC-arbetet eller näringsliv som vill vara med i CTC-arbetet, då åtar man sig också liksom att göra detta, att fullfölja detta, att gå med på att skicka sina ledare på utbildningen och själv hantera den här utbildningen. Så att det är detta vi gör, för detta bygger skyddsfaktorer. Och vi fick ju resultatet i professor Hawkins alla bilder igår om vad det faktiskt gör med ett samhälle när människor tar det här förhållningssättet gentemot barn. Så det är dags. Vi får ju, när det har varit skjutningar i Malmö stad, så mobiliserar, det finns många goda krafter som hör av sig som vill göra någonting åt det. Och då är ju det här, så tänker man, nej men vi vill mer, men det är ju detta som är. Och det får man inte glömma att det är enkelt, men det är så otroligt viktigt. Och alla kan göra det. Och en sån relation kan rädda ett barn. Om man har en sån relation så kan det rädda ett barn, även om det finns mycket riskfaktorer runt ett barn. Och gör hela området det, så ändrar det hela områdets karaktär. För det gör också någonting med människor. Och det är faktiskt inte bara någonting man ger, för man får ju också tillbaka i en sådan relation. Jag tänker att vi pratar mycket med det här, nytt är det inte, men hyfsat nytt fenomen de senaste, i alla fall de senaste 10 åren, det är ju när vi pratar om våldsbejakande extremism, och där har vi inte så mycket forskning, även om det börjar trilla in lite grann, så är det ju ändå i de rapporter som har kommit så långt, så pratar man ju också om den här känslan av tillhörighet. När man liksom skapar känslan av tillhörighet till parallella samhället, till de antisociala, på fel håll. När man inte skapar tillhörighet eller har tillhörighetskänsla till vårt positiva samhälle, eller till det som vi kallar prosocialt, brukar vi kalla det. Så det är ju fortfarande inte så klart. Det är ju insatsen där nere främjande att göra för att det ska liksom bli mindre i toppen. Så det är klart att det måste kompletteras med andra insatser också. Så här är det egentligen, den logiska modellen eller den teoretiska tanken. Tillfälle till delaktighet, stärk förmågorna, massor av bekräftelse. De tre i grytan, och så kommer känslan av tillhörighet, och då har vi liksom möjlighet att påverka. Sprida våra, sända våra signaler om vad som är viktigt här i livet och vad som betyder något. Så svaret på frågan, när tillhörighet är nyckeln. Bonding är det engelska ordet. When bonding is the key, det är liksom verkligen det som är i främjande arbetet i CTC. Vad är det då vi behöver göra? Jo, då behöver vi mobilisera de goda krafterna för att göra detta arbete tillsammans, alla. Och vi vet ju att det här fungerar om vi bara får igång det. Så kommer det att ge resultat. Och tanken i CTC-arbetet är ju inte att någon ska göra allt, utan alla gör lite. Och då kommer man att skapa skillnad. Och det är ju det vi försöker mobilisera igång, eller ska försöka få igång nu i de här 5 nya områdena. Att hjälpa till. Så jag, ni som gick hit och tänkte att ni skulle ha ett bra brottsförebyggande verktyg med er hem, nu fick ni det. Det är bara att sätta igång. Så tror jag att tiden är ute där, faktiskt. Mm. Tack så mycket, Birgitta.